människor. Ungefär 100 000 människor har under denna valkampanj gått från andra partier till vårt parti. Det är det som är en effektiv valkampanj. Men det här valresultatet är sammantaget för Sverige bekymmersamt. Och nu pratar alla här i tv-sofforna om regeringsfrågan och den ska jag återkomma till. Men det finns en fråga som är ännu mer bekymmersam. Och det är att extremistpartierna, ytterkantspartierna, har stärkts påtagligt i detta val. Det gör naturligtvis att samtalsklimatet i Sverige blir mycket mer polariserat framöver. Det har det ju varit under valkampanjer också. Men det kommer ju också att leda till att de högernationalistiska krafter som nu har gjort en stor valframgång ikväll och som känner gemenskap med likadana krafter runt omkring i Europa, det blir ännu mer våra ideologiska motståndare. De har varit där hittills nu, men det blir ännu viktigare att stå upp för de liberala värderingarna gentemot dem under de kommande åren. Då ska jag ändå säga detta, att före sommaren så var det stora prognoser på att Sverigedemokraterna skulle bli det största partiet i riksdagen. Det har de inte blivit idag. Sen sa man att de kommer att bli näst då. Sen sa man att de skulle bli näst då. Det har de heller inte blivit. På tv-bilderna här så jublar de över sin valframgång och det kan de väl få göra, men sanningen är att de är rätt så besvikna, därför att de har hoppats en ännu större valframgång, och skälet till att den har uteblivit, skälet till att de har pressats tillbaka, det är att de har tagit kampen för den liberala samhällsmodellen gentemot denna högernationalistiska.